Ekokloster slotts byggherre Carl Gustav Wrangel hade 8 syskon. Och en av dem var Maria Wrangel, som vi berättade om i förra avsnittet. Maria hade 4 barn som blev vuxna. Och den yngsta av dem hette Filip Königsmark. Filip studerade, men blev sedan militär. Precis som sin bror, sin pappa, sin farfar och farbror. Under det blodiga kriget mot Turkiet i början av 1680-talet begärde den tysk-romerske kejsaren hjälp av alla de tyska staterna. Och även Sverige skickade soldater eftersom svenska Pommern och Bremen-Werden låg i Tyskland. Filip Königsmark blev överste i Nils Bjelkes regemente och deltog i många strider. Men det var ett märkligt krig. De katolska österrikarna tyckte nämligen lika illa om de protestantiska svenskarna som de gjorde om de muslimska turkarna. Filip Königsmark hade en barndomsvän som hette Sofia Dorothea av Braunschweig-Lüneburg. Och när Filip kommit tillbaka efter flera krig inledde de ett förhållande. Tråkigt nog för alla inblandade är Sofia Dorothea gift. Och inte med Filip Königsmark utan med kurprinsen Georg. En hård och skoningslös man som senare skulle bli kung i Storbritannien under namnet George I. Att kurprinsen inte uppskattade förhållandet mellan sin fru och Filip Königsmark säger sig självt. Klockan 10 på kvällen den 1 juli 1694 anländer en mystisk maskerad budbärare till Filips hus och berättar att han måste komma genast då prinsessan har någonting viktigt att säga honom. Det meddelande från prinsessan han räcker över är skrivet med en märkligt darrande handstil Filip inte alls känner igen. Men budbäraren förklarar att det beror på att prinsessan varit så upprörd att hon knappt kunnat hålla i pennan. För att det hela ska ske så diskret som möjligt får Filip Königsmark rådet att lämna sina tjänare hemma. Ett råd han också följer. Och sedan dess är han spårlöst försvunnen. För prinsessan Sofia blev inte livet heller särskilt muntert. Efter historien med Filip Königsmark togs hennes barn ifrån henne och hon låstes in på slottet Alden där hon fick stanna tills hon dog mer än 30 år senare. När man under slutet av 1700-talet byggde om slottet i Hannover hittade man inmurat under en trappa skelettet av en okänd man. Ett skelett som genast sattes i samband med Filip Königsmarks mystiska försvinnande. Även vid andra tidpunkter har ben hittats i eller kring slottet. Ben som alla vid något tillfälle misstänkts tillhöra den olycksalige svenske charmören. Senast 2016 när en hiss skulle installeras. Vad som i verkligheten hände är oklart än idag. Men att det knappast kan vara bra för hälsan att skaffa sig en gift prinsessa till älskarinna, det behöver nog inte sägas. Och historien orsakade på sin tid skandal över hela Europa.